Och välkommen till dagens andakt. Här är Barna Åsaka kyrka. Det är domsöndagen och temat är Kristi återkomst. Varmt välkomna. Sök Jesus innan det är för sent. Domedagen är nära. Bot och bättring för den syndige. Fall på knä och bekänn dina synder. Omvänd dig och be om Herrens förlåtelse. Ja, så kunde det låta i många kyrkor förr i tiden. Det var prästens kraftiga myndighetsröst som uppmanade folk till bot och bättring, tukt och förmaning. Och det var domsöndagens gudstjänst som var den skrämmande dagen. Tanken var väl att människorna skulle få en kraftig varning över sitt orättfärdiga levande och syndfulla liv. Och det skulle man få innan jorden gick under och Kristus skulle återkomma. Då skulle domen falla över oss och antingen så väntade det ett himmelrike eller ett annat varmt ställe. Och det skrämde livet ur människor. Och inte undra på det, för vem ville hamna på det där varma stället? Nej, här gällde det att ha sig i akt. Nej, vilken tur att vi inte förmanar och hotar människor på det sättet längre. En sån domedagspredikan skadar nog mer än vad den gör nytta. Och idag så har vi en helt annan gudsbild. Vi talar om en Gud som har kärlek och barmhärtighet till oss istället för hot och straff. Så när vi firar domsöndagen, Kristi återkomst, så talar vi hellre om att det är glädje och fest. Därför jag tror att det kristna budskapet, det har ett lyckligt slut. Vi är inbjudna till att vara tillsammans med Jesus i himmelriket, i evigheters evighet. Och där är det glädje och fest. Men domsöndagen, det är också allvarets och ansvarets dag. Alla har vi brister och fel inom oss. Och vi bär på både gott och ont i våra hjärtan. Och med den insikten så förstår jag att det inte endast andra människor som agerar orättvist och felaktigt. Utan även jag gör det. Vi har alla saker som vi måste stå till svars för. Sometimes the answers were hard to see.
Men jag tror inte vi behöver stå där med rädsla och oro inför Jesus. Jag tror att han ser på oss med kärleksfulla ögon. För han vet hur det är att vara människa. Jesus har själv levt som människa på jorden. Och han ser våra fel och brister. Vi är inte fullkomliga och ofelbara som han. För vi tänker och säger och gör fel ständigt. Och det vet Jesus om. Och han har tagit den skulden ifrån oss. Så på domens dag, där finns det upprättelse och rättfärdighet över oss. För jag tror att sanningen, rättvisan och rättfärdigheten kommer gå hand i hand på domens dag. För berättelserna om Jesu Kristi återkomst verkar inte handla om att skrämma oss med en dom, utan ge oss faktiskt ett nytt hopp, ett ljus framtid. Och det är för att göra oss uthålliga att arbeta och verka som Jesu Kristi lärjungar. Att följa Guds vilja och göra det där goda för vår medmänniska. Kristi återkomst är inte jordens undergång, utan det är en förnyelse av jorden och Guds skapelse. Och det är också en befrielse ifrån ondskan och lidandet. Så därför kan vi leva frimodigt i Jesu Kristi nåd och kärlek till oss. Och känna att vi är oändligt älskade av Gud. Och fram till den dagen, domsöndagen, så får vi arbeta som Jesu lärjungar. Vi får arbeta för Guds rike. Vi har fått uppdraget att se vår medmänniska. Se dem som är fattiga och svaga. Och hjälpa dem. Kämpa mot orättvisor. Och kämpa för skapelsen och klimatets skull. Och vi får också berätta vidare om evangeliet. Det glada budskapet om Jesus Kristus, vår frälsare. Så vi får berätta hur Jesus Kristus kom till jorden som Guds son. För att frälsa oss ifrån det där onda. Och befria oss från dödens grepp. Och sedan bereda en plats i himmelriket. Och när vi står där, ansikte mot ansikte med Jesus, så är det inte en fällande dom som han ger, utan en befrielse som vi kan ta rakt in i våra hjärtan. Han säger, du är försonad, du är förlåten, du är älskad och du kan gå fri. I Jesu Kristi namn. Amen. Lyssna på sången från Golgata, hammarslagen ekar än idag. En sång om befrielse, en sång om triumf, min skuld är utplånad, ondskan Jag är förlåten, jag är förlåten, jag är förlåten.
emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen.